Nu har ju doktor Båda med. Jävla lullen trillar ju av upp i sedan. Mm. Hallå? Hallå? Va? Nej, jag bygger inte så mycket på volymen. Det är ganska riktat just nu. Stativ kanske. Vad säger du? Skulle ju haft ett stativ alltså. Det skulle nog ha haft. We'll be right back.
Jonsson spelar där. Gäster med. Vi har en kör. Cecilia. Jag vet inte om man säger kör i singular. Kör känns inte alls rätt. Men ja. Och på trummor. En halvtimme innan typ. Anders Jensen. Och på gitarr har vi Fredrik. Och på bas Urban. Och själv heter jag Claes. Och nu är det väl too bad, too sad. Mm.
Thank you.
Storofestivalen! En stor applåd för Dr. Gordon! Det är inte riktigt originalbatteriet. Ja, vi ska snabbt ligga om här på scenen och släppa fram Elsa Göransson. Det blir mycket trevligt.